Oskar Lewicki, 2-0, så här direkta tankar efteråt. Lite surt såklart. Hade hoppats på ett lite bättre resultat. Men tycker vi känner att vi står bra mot dem. De kommer inte till så många chanser även om de har några farliga mot slutet. Men jag tycker vi sett över 90 minuter så gör vi en okej match. Men det är långt ifrån över liksom. Jag har varit med om större vändningar, så det är bara att ta ner tag nu inför returen. För din del, just när det handlar om vändningar, hur skönt är det att ha utkört EM:et bakom sig? Det är väldigt skönt. På något sätt så vet man att det är 180 minuter som ska spelas, och det är långt ifrån över nu. Och det visar även Malmö på förra året när man vann med 3-0 hemma. Jag tror att det kommer vara en helt annan matchbild där hemma i Malmö. Om man tittar på fjolårets match här nere, så var det mycket mer insteg centralt. Du, hur hade ni snackat om det? Vi ville hålla det tajt såklart. Och även försöka centrera hyfsat mycket med yttrarna. De fyller på med väldigt mycket folk centralt och är väldigt raka där. Men jag tyckte vi hanterade på ett bra sätt, och det var inte många chanser de skapade på det sättet. Just 2-0 om man ser på deras mål. Första målet är väl nästan omöjligt att försvara sig mot, sen straff det andra. Försvarsarbetet, när ni gör en så bra match, så blir det ändå 2-0. Nej, det är såklart surt, men jag tycker både Joshi och Carvalho gör en fantastisk match, och Joshi räddar ett mål strax där innan och så här. Alltså det, liksom, vi vinner som ett lag, vi förlorar som ett lag. Det går inte att hänga någon, utan det tycker alla gör en bra insats idag. På vilket sätt tror du att ni kommer uppträda annorlunda på hemmaplan? Vi kommer väl vara lite mer offensivt lagda i alla fall, och sen tror jag framförallt att de kommer agera ganska annorlunda, och jag tror inte att de har riktigt samma självförtroende när de spelar borta som här hemma. När ni gick till supporten här efter matchen, skanderade de: vi vet ni kan 3-0 till Malmö. De vet, vi kan. Om de vet det, så vet vi det också. Det, som jag sa innan, det finns jag har varit med om större vändningar och så här liksom, så det alla chanser i världen fortfarande. Tack.